Nu hoppas vi att det ska fungera. Hej alla er, alla ni som har kommit in. Klockan är 17.00 och vi ska alldeles strax köra igång. Vi har 30 minuters helkroppsträning med gummiband framför oss. Jag hoppas att ni som är här har ett sånt här band. Sånt här band. Ett sånt här band hoppas jag att ni har också. Ska vi se, vi väntar ett par minuter till innan vi kör igång. Någon av er får gärna skriva så att det fungerar bra. Hoppar det eller fungerar ljud och bild bra för er? Jag tror och hoppas att det fungerar. Ska vi se, nu ska jag vända på kameran så ska en tjej som heter Johanna filma åt mig istället. Så nu kommer inte jag se vad ni skriver. Men om ni har frågor om passet så ställ gärna dem så kommer jag svara på dem antingen under passet eller efteråt. Emelie heter jag och kommer från Familjefys och vi ska köra ett helkroppspass med gummiband idag. Vi kommer jobba 30 sekunder, vila 10 och jag lovar att det kommer svida och kännas i musklerna efteråt. Sen är vi redo för helg. Sådär. Så. Sådär. Ser det ut som att det funkar, Johanna? Inte där. Nu, you're live. I'm live, yes, hello! Vi kommer nu filma live från Instagram. Det här passet kommer också läggas på YouTube. Det kommer finnas på Meds hemsida. Och det kommer senare ligga på Meds IGTV. Så att du kommer kunna köra det här passet hur många gånger du vill. Emelie heter jag för er som precis har hittat in. Vi kommer jobba med de här olika gummibanden idag. 30 sekunders arbete, vila 10 sekunder och köra igenom hela kroppen. Jag kommer börja med att gå igenom första blocket. Vi kommer börja med knäböj, så sätter du bandet i vid knäna här och jobbar här. Efter det så kommer vi vidare till puls. Då ska vi vara här nere och pulsa, bränner och svider ordentligt. Efter det flyttar vi ner bandet till bristerna. Jobbar sidosteg här. Och sen kommer vi avsluta det här blocket med snabba fötter. Vi kommer börja med höger, sen kör vi vänster och vi kommer köra det här tre varv. Så du kommer ha tid och möjlighet att köra slut på benen här. Vi gör oss redo för första blocket. Lyftar upp banden till knäna. Och börja jobba knäböj. Bröstar upp. Spänner till i magen. Känner du hitta aktivering i låren, i rumpan. Kontroll över knäna. Och vi jobbar djupt. Låter kroppen bli varm. 4 sekunder. Stanna till. Nästa övning ska vi pulsa. Vi skakar loss. Gör oss redo. Och vi kommer ner. Pulsar. Försök att behålla djup. Är den för tuff? Kom upp och ladda. Kom ner igen. Och jobba. Halva jord. 15 sekunder kvar. Ja, den ska kännas. Vi går ut hårt. 4, 3. Snyggt. Flytta ner banden till bristerna. Här vill vi inte att bandet ska vara löst. Och vi kör igång. Gå 3-4 steg i sidled. Håller bandet spänt hela tiden. Stark kropp. Starka ben. Halva jord. Är det inte tillräckligt jobbigt? Öka tempot.
Snyggt. 3, 2, 1. Stanna till. Nu börjar vi höger dominant. Vi kommer köra snabba fötter. Hela tiden höger ben ut först. Och vi drar igång. Här ska vi jobba upp pulsen. Det brukar inte vara några svårigheter här. Håll tempot. Hela vägen fram nu. 10 sekunder till. Snabba, snabba fötter. Och stanna där. Nästa runda. Vänster ben dominant. Ta ett djupt andetag. Laddar. Och kör! Samma tempo nu i 20 sekunder till. Jag brukar få hålla lite fokus här också. Håll i. Jag har 10. Hela vägen fram. 5. Stanna där. Vi börjar om från början. Om första varvet var uppvärmning så kör vi ordentligt nu. Titta tillbaka. Knäböj. Nu är musklerna förberedda. De vet vad det är som gäller, så nu kan vi pressa på lite mer. Du kan öka tempot om du vill. Så länge vi behåller djup. Behåller bröstet stolt. Magen stark. Kontroll över knäna. Det går starkt upp, starkt ner. Stanna till där. Vi ska ner och pulsa. Skaka loss om du behöver. Kör om 3. Vi kommer ner. Pulsa. Försök orka hela vägen. Det är 22 sekunder kvar. Kan du gå ner 1 centimeter till? Så gör du det. Du har bara 10, det orkar du. Pulsa, pulsa, pulsa. Och vi kommer upp där. Snyggt. Vi ska köra våra sidosteg. Ner med bandet i vissterna. Skaka loss, ladda om. Och vi går. Håller ganska långt mellanrum även när vi har fötterna ihop. Så att vi behåller motstånd. Låter det vara tungt. Och låter det kännas i säte och lår. Snyggt! Du kan göra vad som helst där bakom, jag ser inte. Du kanske sitter med en popcornskål, vad vet jag. Och stanna till där. Vi har snabba fötter. Börja höger ben, kanske lite snabbare än förra gången. Laddar. Go, go, go. Samma tempo nu. Sitter du där utan gummiband så går det utmärkt att haka på nu också. Jobba, jobba, jobba. Ut, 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 in, in. Ja, 10 till. Pressar upp pulsen. 5. Stanna till. Börja vänster ben. Ladda. Och kör. Inte rätt läge att tappa tempo nu. Nu kickstartar vi den här fredagen. 10. Håll i. Stannar. Vi har 1 varv kvar, sen har vi nya övningar. Så du kommer upp med bandet till knäna. Sista gången du gör de här 5 övningarna nu. Ner i knäböj.
bandet. En show off. Vi tar sota för nu. Men vi vill att det ska kännas nu i lår och säte. Det är då vi utvecklas när vi pressar på lite fast det är jobbigt. Och vi kommer upp, stanna till. Vi ska ner och pulsa. Ner i den där jägarvila-pulsen. Sista gången nu. Kommer ner. Naggande små övningar. Liten rörelse. Men det känns hela vägen in i sätet. Varenda muskellager jobbar. Spänn till i magen. Håll i det här nu. Vi har 10 sekunder. Stanna till. Vi ska ner, köra våra sidosteg. Skaka loss, få tillbaka lite syre till benen. Kommer ner, lätt böj i knäna och kör. Våga köra lite hårdare nu. Vi är strax en tredjedel inne i passet. Tio. Vi stannar till där. Snabba fötter. Sen har vi 5 nya övningar. Kom ihåg att andas mellan varven igen. Andas hela tiden. Kör igång. Hög ben. Snabbare. Tänka och träna. Hårda bud. 7 sekunder. Håll i. Stanna till. Nu gör vi det lika bra på vänster sida. Sladda. Kör. Hela vägen fram. Våga pressa på. Känn hur pulsen ökar här. Håll i. 7 sekunder. Vi har den i oss. Vi måste bara våga pressa på lite mer. Stanna där. Snyggt. En tredjedel gjort. Vi ska gå över till överkropp. Vi plockar fram ett sånt här band. Vi kommer börja med rodd. Här ställer vi oss på bandet. Rulla axlarna bak. Och jobbar nära kroppen. Kniper ihop skulderbladen. Spänner till i magen. Är det inte tillräckligt jobbigt? Kan du ta tag längre ner på bandet. Och jobba där. Vi ska känna att de sista sekunderna är jobbiga. Gärna alla sekunder. Sen går vi över till biceps. Ställer dig med en eller två fötter på bandet. Jobbar här. Samma sak här. Vill du att det ska vara tuffare? Kan du ställa dig här så att det blir mindre band kvar? Jobba där eller ställa dig upp. Sen har vi triceps. Baksidan av armen. Tar du här, sen tar du tag i bandet här bakom och pressar upp en sida i taget. Och vi avslutar med en av de bästa övningarna jag vet för hållningen. Där vi tvingas att komma ner och bak med axlarna. Där vi jobbar här. Pressar ihop skulderbladen. Yes, nu börjar svetten rinna på mig. Hoppas ni har samma utgångsläge hemma. Vi börjar med rodd. Kör om 5 sekunder. Ställer oss på bandet. Och vi drar igång. Axlarna ner och bak. Jobba nära kroppen. Spänn till ordentligt i magen.
Så stanna till en sekund i toppläget, känna att du får kontakt med ryggen. Håller 3 sekunder. Stanna där, vi har biceps. Jag nöjer mig med en fot på. De har tagit här, kommer ner och bak med axlarna och jobba upp. Det är bara underarmarna som rör sig. Du har armbågarna in till kroppen. Halva jord, 15 sekunder. Försök hitta den svidande känslan i muskeln. 5. Snyggt, ny övning. Vi jobbar triceps. Ta tag i bandet, ju högre upp du håller desto tuffare blir det. Låser fast armbågen till huvudet och pressar upp. Snyggt. Jag känner att ni är med mig. Så väl hård musik för min smak. Men vi tar den. 10 sekunder till. Tänk nu på armbågen så du har den nära till in i huvudet. Och vi byter sida. Ta tag i bandet. Och kör. Pressa. Låt det kännas i baksidan av armen. Över armen som jobbar. 15. Det ska vara jobbigt nu. Jag känner det också. 5. Andas. Och kommer ner. Ta tag i handflatorna upp. Låser fast armbågarna in till kroppen. Rulla axlarna bak. Och pressar ut. Försöker klämma sönder en vindruva mellan skulderbladen. Spänner till i magen. Här är det vanligt att man gör så här. Att armbågarna följer med ut. Men vi har armbågarna in till kroppen hela tiden. Pressar. Jobbar rygg, jobbar axlar, jobbar hållning. Och vi stannar till. 1 varv av 3 gjorda. Vi ska tillbaka till rodden. Man kan också köra sittande rodd om du vill. Då kommer du ner här och jobbar där. Vi jobbar samma muskler egentligen. Det är smaksak. Jag föredrar att jobba här. Titta gärna ner i golvet så mycket som möjligt så att du skyddar nacken. Vi tar all energi till ryggen. Biceps tur. Nu är det alltså framsidan, över armen. Vi tar in i position. Och kör. Titta lite explosivitet på vägen upp. Stolpröst. Halva passet strax gjort. Vilket betyder att vi ska välkomna en riktigt tuff zon. Vi ska låta det kännas. Kort intensiv träning. När den är som bäst. Kommer ner. Triceps. Ta tag i bandet. Nära huvudet, håller kroppen stark och pressa. Halva jord, 15 sekunder kvar. Och byter sida.
Den ena sidan brukar vara svårare att få till. Jag tror det har med koordinationen att göra. Och lite med rörligheten kanske. Och vi kör. Jobbar på sida överallt. Vi har 15 sekunder kvar. Vi släpper. Ska vi jobba hållning, skulderblad, rygg. Jag hoppas ni skriver om jag behöver sänka eller höja ljudet eller om det är någonting som inte funkar. Vi kör. Om inte, så tror vi att det fungerar bra. Knip ihop skulderbladen lite till. Sola bröstet. Kanske många av er har gjort idag. Vi har 3 sekunder. Och släpper där. Sista varvet nu på de här övningarna. Vi börjar med rodd. Även detta varv. Kör! Ner med axlarna, det är lätt att vi kommer upp här och jobbar när det börjar bli jobbigt. Riktar handtagen ungefär mot naveln. Sug in naveln mot ryggraden. Total kroppskontroll. 5 sekunder. Vi har biceps. Sista gången du kör biceps. Tredje varvet är alltid bästa varvet. Vi brukar hitta lite mer kraft när vi vet att det är sista gången. Vi saktar inte ner. Vi tappar inte här. När vi tvingar kroppen att utmanas som vi utvecklas. Så vi måste förbi den där bekväma zonen. Och våga trycka på när det är jobbigt, så länge vi håller teknik. Släpper där, triceps. Kör om 2. Låser fast armbågen. Pressar upp. Vi närmar oss slutet av andra blocket av 3. Pressa. Hoppas ni är med mig fortfarande. Och vi byter sida. Det är lite lurigt att få tag i bandet, helt klart. Och vi kör. Det rinner svetten in i ögonen på mig, det är ett bra tecken. Håll ut nu, 15 sista sekunderna för triceps. Vi gör de sista sekunderna till de bästa. Håll ut. 5. 4. Och släpper ner där. Vi ska jobba skulderblad. Rulla bak, laddar om, pressar ut, markera yttre läget. Låter det kännas. Skulle vilja påstå att alla behöver den här övningen i sitt liv. En toppövning. 7 sekunder. Hela vägen fram. Släpper bandet där. Vi har ett finalblock. Vi ska jobba rumpa, vi ska jobba mage. Vi har 4 övningar kvar. Så vi sätter gummibandet. Runt knäna. Kommer ner på golvet.
handflatorna upp så att vi inte hjälper till och trycker upp med armarna. Vi kommer upp, höftbrett isär med fötterna, pressar ut, tillbaka, ner. Upp, pressar ut, tillbaka och ner. Här vill vi ha en rak linje mellan axlar och knän så att vi inte är här nere och jobbar. Vi vill vara här uppe. Nästa 30 sekunder, lite ungefär som första blocket där vi pulsar. Men här kör vi det i toppläge och inte i bottenläge. Efter det så ska vi cykla. Då sätter du bandet runt fötterna och jobbar ut här. Nu ska vi jobba mage. Och sista övningen, bandet runt vristerna. På händer eller på armbågar, det bestämmer du. Duttar ut en fot i taget. Är den för tuff så kan du stå stilla här eller köra på knäna, stå stilla där. Det är ditt pass, din utmaning. Vi börjar med bandet runt knäna. Vi ska bara börja höftlyft så vi lägger oss på rygg. Nu kör vi hörni, finalblock. Och vi drar igång. Kommer upp, pressar ut, tillbaka, ner. Upp, ut, tillbaks, ner. Nu har sätet fått vila några minuter, nu ska vi jobba här igen. Och kommer ner och vila där. Vi ska upp igen och pulsa. Laddar om handflatorna upp mot taket. Och kör, pulsa. Pressa nu upp sätet mot taket, eller mot himlen om du har förmånen att vara ute och träna idag. Hitta aktiveringen, hitta lite pannben. Håll ut. Snyggt. Ta ner bandet till fötterna. Vi ska cykla. Vi ska jobba mage. Och kör igång. Ju närmare golvet du jobbar, desto större utmaning för magen. Halva gjort, 15 sekunder. Vi orkar hela vägen fram. 5 sekunder. Stanna till. Fötterna i bristerna. Kommer över här. På händer eller på armbågar. Och kör. Korta avståndet visar mellan bröstkorg och höft. Så får vi bra position. Vi vill inte vara här. Vi vill inte vara här. Det är en tuff övning för magen. Helt okej att stå i vanlig planka. Snyggt. Vi ska börja från början. Höftlyften, tillbaka med bandet i knähöjd. Upp, ut, tillbaks och ner. Halva intervallen gjord. Vi håller kraften och kontrollen kvar. Kommer ner, laddar om, vi ska pulsa, skaka lite, hitta tillbaka lite syre. Kommer upp, pulsa. Små naggande övningar som tar mer än man kan tro.
håller i samma tempo. Press upp höften lite till. Och vi kommer över till cyklingen. Flytta ner bandet. Det kan vara svårare att flytta när vi börjar bli lite svettiga. Och kör! Ju mer vi drar knät upp mot bröstet, desto större motstånd skapar vi i trampet. Gärna högt upp med knät mot bröstkorgen. 10 sekunder till. 5. Snyggt. Vi ska över till plankan. Andra plankan av 3. Hitta kraft och kör. Snyggt. Nu ska vi pulsa höftlyft sista gången. Tagga till. Upp. Och kör. Vi kör även att det är jobbigt. Upp med höften. Håller tempot, håller energin. Hela vägen fram nu. Två övningar kvar. Vi ska cykla. Bandet på plats. Kör. Suger in naveln lite mot ryggraden. Femton sekunder. Vila där. Vi har 30 finalsekunder. Kommer över i plankan. Och jobba nu hela vägen in i mål. Tiden går vansinnigt fort när man har roligt. Håll i där nu, det är 10 sekunder. Fem sekunder. Du har det. Vi kommer ner och vilar. Det där var 30 minuters helkroppspass. Hoppas att det har gått bra där hemma. Har vi fått några frågor eller funderingar på vägen? Inga frågor. Ni har kört så att det har rykt om varenda liten lya där ute. De här banden finns tillsammans med en massa andra träningsprodukter inne på hemsidan. Så in och kika där.
Sankt Band heter de här. Jag använde det tyngsta motståndet idag, vilket känns precis överallt. Men det är härligt, det är så det ska vara, speciellt på de här lite kortare, effektiva passen. Vill du köra passet igen? Jag sa det till en början också, så finns passet på Meds IGTV, tror jag att det heter. Det finns på hemsidan, det kommer finnas på YouTube. Har ni några frågor så väntar jag ett par minuter med att stänga av livesändningen, så ska jag svara på dem. Hoppas att ni är motiverade där hemma till att köra fler livesändningar. Ni får jättegärna gå in på mitt Instagramkonto familjefys, där finns det massa träning att gotta sig i. Har vi några frågor? Det är nu. Johanna bakom kameran. Nej. Härligt, inga frågetecken. Ni har den information ni behöver. Jag hoppas att vi ses och hörs snart igen.